I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa. Sniffer 94 är tillbaka och idag så har vi faktiskt gjort en liten snusunboxing. Och så vi får se när den här videon kommer ut, som sagt. Jag har gjort en annan sån här video direkt efter att jag gjort en snusunboxing, så gör jag också en snusreview samtidigt. Men jag har varit dålig på att redigera, om man säger så. Hur som helst, idag tänkte jag att vi skulle testa Nick & Johnny Crushed Ice. Och det här är ju då den snusen jag började med, den som jag alltid snusat när jag började, alltså när jag började snusa, när jag var liksom nybörjare, så var det Nick & Johnny Crushed Ice jag började med. Jag fick min första dos av min kompis Christian som på, så det var på nyår 2014, tror jag. 2013 var det, 2013. Sen dess har jag varit fast helt enkelt, för den här var riktigt jävla awesome. Den här snurrar till allting för mig back in the days. Nu kommer den inte göra det, tror jag, men när man var ny till snus, då was this the shit helt enkelt. Det var riktigt grymt. Det var en grym snus. Så den här kommer jag placera på där jag egentligen inte brukar placera min snus, för jag har nyss slängt min gamla och det är riktigt så här. Det blir inte så bra kombination. Vi ska vara ärliga här med den här. Det är många, det är riktigt många prillor, alltså shit. Hur många är det, står det någonstans? Det är väldigt många i alla fall. Jävlar. Så den här är ganska dyr, den här snusen kostar 42 kronor. Det tycker jag är dyrt, men det, man säger att det jag kallar billigt är 26 kronor och det som är medel är 36 kronor och det som är dyrt ungefär 42, 45, 49, ni vet. Men den här är ganska dyr faktiskt, 42 tycker jag. Det är ganska dyrt. Men det kan vara billigt för andra, men så ser det ut för mig. Och så här ser den ut, brillan. Den är bara vanlig vit, helt vanlig storlek, inga konstigheter. Så den är ganska stor, som sagt. Den här skulle bli riktigt gott. Det var länge sedan jag snusade den här faktiskt. Jag har hållit mig till Siberia så länge. För det var den starkaste snusen då liksom. Den är riktigt god där den. Det är det som är lite grejen med Nick & Johnny överlag liksom. De har väldigt goda snus. Väldigt god snus. Jo, när jag snusar den här helt enkelt så brukar jag helt enkelt tänka på, ja, det liksom kommer tillbaks liksom på alla de gånger jag snusat den liksom. Och alltså den är riktigt awesome. Det jag vet, eftersom jag snusat den innan, det jag vet med säkerhet, det är att hållbarheten för en prilla är cirka 1,5 timme ungefär. Vilket är ganska låg om du frågar mig. Jag brukar ofta gilla att hålla. Jag gillar snus som håller i cirka 2-3 timmar. Utan man behöver slänga den liksom. Men det är upp till var och en, det varierar ju. Vi alla är ju olika snusare. Så att det som kan vara 1,5 timmar för mig kanske är 2 timmar för er. Och en del kanske för det är det mindre liksom. Smaken på den här snusen, det är ju liksom. Ja, det är liksom precis som jag minns det liksom. Det är liksom lite jänkantuggummi, men ändå inte. Det luktar jänkantuggummi, men det är smak. Det är en ganska mild smak av mint på en väldigt behaglig nivå. Så om man ska ha en inkörsport till mintsnus, så är det den här jag rekommenderar starkt att man börjar med. Och att den är ganska stark. Om man ska vara ärlig, när det kommer till som nikotinet och så. Den är, jag vet inte exakt vad den ligger på exakt. Men det kan ni få reda på i länk i beskrivningen när jag länkar snusen då. På snusbolaget. Så att alltså smaken är helt perfekt. Jag tycker den är jättegod, behaglig. Behöver inte hosta eller dricka för mycket. Man blir inte uttorkad. Skitbra snus. Så att den är riktigt guldvärd och hög kvalitet. Och man ska säga annars liksom, om jag skulle ge den här liksom snusdose rating liksom, så ger den här 4,5 snusdoser. Den är inte perfect, därför att jag tycker smaken kanske kan vara lite mer, bara lite mer. Men overall en väldigt god snus. Och jag lovar att många av dina nära och kära, och om du har en flickvän som vill pussa dig, de kommer vilja pussa dig. Lovar jag. Det är inget fel med den här snusen. Man får inte äckliga tänder. Så det blir bra. Som jag har nu säkert. För jag har snusat en jävla massa
strunt helt enkelt som färgar av sig helt och hållet alltså. Men det var allt för den här snusreviewen, så likea, kommentera liksom, om ni har testat den här snusen, vad ni tycker om den. Så hörs vi helt enkelt i min nästa video. Hej då!